Douglas Bergqvist, sista träningen avverkad inför morgondagens match mot IFK Göteborg. Hur tycker du att känslan är i gruppen? Väldigt bra. Väldigt bra. Väldigt positivt efter söndagens trepoängare. Så att, truppen är väldigt positiv och glada och det vi bara ser fram emot ny match. En väldigt fin insats på Bravida Arena senast som gav 3 poäng mot BK Häcken. Vilka bitar tycker du att ni kan ta med därifrån rent prestationsmässigt? Det är mycket. Det är väldigt mycket. För inte... ja, 3 poängen är på det sättet såklart, men sen också sättet vi spelar. Nytt system och allting sånt i alla fall när jag har kommit den senaste veckan. Så att grabbarna har spelat det länge, så att det är någonting de är vana med allting sånt. Så att prestationen och lite små grejer hit och dit, detaljer, tar vi definitivt med oss. Men jag vet att det är en ny match, så att det är en ny bild på det sättet. Så att ja, vi kör. Om vi tittar för din egen del då, debut mot AIK och din tredje match senast i Kalmar FF. Vad säger du om din egen prestation så här långt i den rödvita tröjan? Det är väl mer utifrån folk som får säga det, men för min egen del så känns det bra. Det känns bra. 3 matcher på en vecka har varit lite tufft från när man har kommit, men det känns jättebra. Grabbarna har gjort det jättelätt att träna alla runt omkring och kommit in, så att det har varit positivt. AIK, Häcken, Örebro var en sån match som man får glömma lite, men vi reagerade bra på i söndag, så att det är det viktigaste. Du har ju testats både i backlinjen och i en mittfältsroll. Vilket föredrar du bäst att spela på? Jag tror på det här systemet och spelarna och styrkorna som vi har i alla olika positioner, så känns det som att i backlinjen just nu känns det som att det är det skönaste för min del. Nu väntar ju IFK Göteborg som sagt här hemma på Guldfågeln Arena imorgon. Vad tror du vi kommer få se för matchbild där ute? Men såklart Göteborg är ett väldigt bra lag. Vi vet det, många, många duktiga spelare och kanske haft det lite tufft nu på det senaste, men vi underskattar inte någon och vi går in en match i taget liksom och inte kollar bakåt eller framåt, så att vi har fullt fokus på det och det kommer bli en riktigt rolig match att spela i, och vi vet om vi gör vårat så blir det bra.